såg stel ut och sa hej, Aida åkt som ni märkte. Sa han det? Ja, och sen sa han det. Har inte mitt namn. Det var Felicia. Och jag bara, ja. Och jag bestämde för att hon inte heller får en ros. Nej, surprise. Men det, jag tycker att han gjorde världens torraste förklaring någonsin. Lisa, slutar du låta lite bitter när du säger så. Vi gillar naturligt vackra tjejer. Jaha. Jag har kvar alla med lösor. Och så har de Matilda. Han sa så här, Matilda, du ser ju väldigt naturlig ut. Nu kan jag känna så här. Då har han skickat hem mig. Mm. Jag är inte jätteberörd. Mm. Men han har ju verkligen skickat hem mig för fel anledning. Det stör mig som fan. Mm. Men vi torture. Vad vi har gått igenom alltså. På riktigt. Men det som irriterar mig är att jag får åka. När en annan brud bara kommer in bara sådär. Alltså det är lite irritationsmoment. Ja, men då tänker jag såhär, men vem är det som har valt att hon ska komma in just på min dejt? Det är såhär... Nej, det är inte just på din dejt. Nej, men alltså, du måste ju tänka efter lite liksom. Alltså, vet du hur våran dejt var eller? Han har liksom ingen... Ja, men förlåt, men både du och jag har blivit så. Det är ju såhär, han är inte... Jag låter väldigt bitter just nu. Nej, jag tycker det är bra. Ja, men...